Thank you.
Dagens. Dags för lite RPG. Tjena. Tjena bara. Tjena. Den kan vi ha. Okej, dags att fortsätta med lite Skies of Arcadia. Vi lyckades rädda gänget där förra gången och tog oss tillbaka med båten till våran piratö. Våran sjörövarö. Så idag, nu är det väl lite öppet vad vi ska göra härnäst. Vi ska utforska ön igen, se om vi kan köpa, om vi kan geara upp. Och om vi får nästa uppdrag. Så vi kan starta upp spelet här. Vi behöver en kontroll. Fint med onsdagen avklarat. Inte långt kvar till helgen nu. Så, och så har vi manualen. Det är det, man måste nästan ha manualen framför sig i detta spelet för att just se de där färgkombinationerna. Vilken färg är bra mot vilken? För det ser man ju ingenstans i spelet. Om man inte lär sig det liksom. Så. Startar vi upp. Den. Den. Så är nog volymen okej här. Ja, det ser bara ut så här. Det är inte ens färger i manualen. Det här på en av sidorna så är det längst ner en liten... oj. En liten lista på purple är lika med... Eller är bra mot green. Blue, yellow. Yellow, väldigt bra mot green. Yellow... Och pearl och silver är bra mot varandra, tydligen. En liten... Men de hade nästan kunnat göra någon fin... alltså något fint grafiskt för att visa det här. Så. Hit. Nu ska vi se vilken capture som är med här idag. Vi börjar med att testa och capturera spelet. Ah, den är med. Jag tror, paus, ska jag säga. Det här att ibland så vill inte OBS capturera, göra en game capture så att säga. Man kan ställa in i OBS att den ska titta efter ett specifikt fönster i Windows och capturera det. Ibland vill den inte det, då får vi gå över på att capturera hela skärmen istället. Jag antar att det har att göra med vad jag startar upp för någonting först i Windows kanske. För den här gången startar jag upp OBS först. Startar man upp någonting annat som använder just den grafiken eller någonting, de grafiska inställningarna som OBS använder eller försöker använda, så kanske
OBS bortprioriteras på något sätt. Jag tror att det är något sånt. För man kan ju ställa in massa grejer. Alltså om den ska använda DirectX, om den ska använda OpenGL eller allt vad det nu kan vara för någonting. Startar jag OBS först så är det nog den som prioriteras. Spiro. Spiro på dos. Det måste vara jättebra. Genomgående vacker musik i detta tycker jag. Ah, fast där hade vi bossmusiken. Är märkligt nog kanske spelets svagaste länk hittills. Det känns inte så jättevanligt. Bossmusiken är ju en loop på 10 sekunder. Vilket är jättemärkligt. Det är en ganska fin loop. Alltså loopen är ju vacker. Men det är konstigt att de har gjort den så kort. Undrar varför. Samtidigt är det kanske den, alltså det är ju kanske en av de bästa 10 sekunders looparna man har hört, eller? Ja, det kanske blir en annan bossmusik när det blir en viktigare boss liksom. Tjena, det Steel Rose. Skies of Starköl, ja. Det ska vi se. Skies of Fernet. Här är vi, va? Pirate Isle Village. Level 12, 8 och 13. Och vi är 4 personer. Vi har tidigare bara varit 3 i vårt party. Men 4 är nog max. Kanske. Fyra stycken alltså. Jo, det stämmer. Det dyker upp lite strider här och där i luftskeppet. I våran Little Jack. Så då blir det ett helt annat battlesystem, eller fighting-system. Vi har kommit en bit nu. Vi är ändå över 10 timmar in i spelet nu. Nu ska vi utforska runt här igen och se om det händer något nytt. Hur mycket pengar har vi? Vi ser 6200. Inget nytt här. Ja, i slutet av gårdagens stream hade vi luftskeppsstrid. Där vi flög ut och försökte ta oss ut ur fortressen i Balua. Ja, Bokusuka hade ett fint soundtrack. Eller har ett fint soundtrack. Men jag gillar att det var en... Alltså när man... Om man söker på Bokusuka soundtracket på YouTube så hittade jag en... För någon som hade... Alltså något litet band som spelade Bokusuka-låten. Det var lite fint. En orkester. Marta. Bokusuka var ändå fint. Alltså det var ju spelbart.
Men svårt. Vad säger du då? Ska ja, vad var det du stod där? Just det, wow, you lose. Stod det på Bokosuka, game over skärmen. Jag ser ingenting här, va? Granny. Remember to pray to each of them before you start your next journey. It's always best to be in favor of all the moons. Hon har spelat en del RPG, hon vet vad hon pratar om. Hon har koll på månarna i RPG-spelen. Ja, den är kanske med introt också. Var det första introt eller andra introt? Jag minns inte. Vilken Bokosuka är med? I första var det nog till och med. Pow pow. Alam. All right, nu ska vi se. Här är väl träningsanläggningen. Ah, han kan lära oss om statusen, eller? Jag har kört 10 timmar, men jag tror vi har listat ut dem här nu, men vi kan se här, Stone finns med. Nej, fatig har vi inte riktigt koll på. Sleep, okej. Okay. Man vaknar när man blir hittad. Okej, okay, det kan variera i tid. Confuse. Okej, okay. You strike out at the nearest target. Mm. Då kanske det har betydelse var på brädet man står. Att den targetar den närmaste. Så då kan man ju kanske undkomma det genom att ha sprungit fram mitt in i smeten. Silence. Prevents from being able to cast any magic. Inte hela. Nu har vi poison stötte vi på förra gången. Mm. Fatigue. Then you will be unable to recover any of your spirit points. Okej. Okay. Den kan vara viktig. Stone. När man blir stenad så händer vadå? Your entire body is turning to stone and you will be unable to move. Several turns. Magic eller certain items, okej. Okay. Men several turns, då kanske man vaknar automatiskt till slut. Okay.
Once the battle is over, any impairments that you are suffering from will disappear. Okej, så alla statusar försvinner efter fighten. Det är ju rätt bra. Boris. Magierna. Okej, vi har väl listat ut dem här lite grann, men... Grön. Power of nature to heal. Sakri line of spells are all healing spells. Noxie. Poison, okej. Red spells are fire-based. Pyri. Då flamar man dem. Luktar. Luktar hamburgare. Någon granne som lagar mat. Pyri. Intense flames. Increm, den buffar. Purple, okej. Okay. Purple i ice. Affect the mind of its target, okej. Okay. Boris the Gunnar, ja. Okej, okay, vi frågar om blå. Blå är väl vatten. Vind. Okej, okay, blå slår fienden. Eller slipar dem. Webley. Summon a small vortex. Okej. Okay. Yellow, det är blixtar. Elektri. All enemies in a straight line. Trilln. Vad är det? Trilln. That reduce your enemies agile. As well as all of his other combat abilities. Man debuffar. Okej. Okay. Sen har vi silver. Cure. Okej. Okay. Revive. As well as one that can actually kill your enemy instantly. Hmm? Bra. Det är lite info. Vi räddar honom. Vad sägs om att kolla där uppe också ifall det är något. Sen ska vi ner i underjorden. Är där borta inget, va? Nej, den leder runt. Va, vänta, vad är det för något på bilden längst till höger? Minneskortet. Minneskortet, ska jag säga. Är det pinta eller? Vi hämtar tillbaka pinta kanske. Calling pintas ship back to port. No items. Nej. Thank you.
om vi... Jag vet inte riktigt hur pinta funkar, men... Akuma Jo Dracula. Dracula-arkadspel. Är det plattformsspel? Sidoskrollande plattform? Eller vad är det för typ av spel? Akuma Jo Dracula. Och kolla den sen. Man tänker ju direkt Castlevania när man hör Dracula. All right, då... har vi oss neråt här på något sätt. Det var ganska fin musik här nere också, tror jag. Det är ett spel i Castlevania-serien. Oho, va? Men är det den här showman som piper nu? Vad är option? Okej, det är stel. Det är någonting. Är det Pinta eller? Är det han som... Eller är det någonting i närheten här nu? Jag ska bara ta ett telefonsamtal. Kortbensräckare.
Så ska vi se. Då är vi tillbaka. Och lite planer inför helgen bara. Vi kollar på lite ishockey då. På lördagen. Men det var ett Castlevania-spel där alltså. Jag får spana in det sen. Jag blir lite nyfiken. Men nu ska vi se, vad är det för pipan här? Okej, vi får en... Jag länkar det på Discorden där. Jag blir supernyfiken på vad det var för något. Castlevania som jag aldrig hört talas om. Ja, SHL drar väl igång på lördag tror jag i första omgången. Hockeyallsvenskan drar väl också igång snart. Ska vi se. Q-Bill tells me that there is a sham around here somewhere. Vad är en sham? Best advice. What is a sham? What's that? Shams are little shards from moonstones. Q-Bill. Stand as food, okay. Ah, blir han starkare då? Fina använder ju Q-Pill som ett vapen. Det är som ett litet monster som man ska mata. Search the ground. Whenever Cupid starts to go a little crazy. The more you feed Cupid, the stronger he will become. He will be able to change into different shapes. Intressant. Hur searchar jag marken då? Är det bara... Fint att det går att använda minneskortet så här i alla fall. Har du inget minneskort i så blir, då får du inte den här funktionen riktigt. Eller riktigt, du får inte den här funktionen alls. Nu ska vi se, options. Har vi den här då eller? Fina. Och ser vi den? Där är Sham. Q-Pill gets excited when Shams are in the area. Feeding them to Q-Pill will enable him to evolve. Mata Q-Pill. Ser man det på Q-Pill på något sätt nu då? Equipment, Q-Pill. Man ser väl att hans attack går upp och så kanske. Tjena, det är Pixels. Nu är det mer pirater här, luftpirater.
Vart är vi på väg? Vi ska neråt. Vi snackar med den här snubben också. Farsan. Vad heter han? Dine. Nähä. Han är ute och springer någonstans. Se om de har något nytt, några nya vapen och så säljer jag också här borta. Matthew. Bara en gubblur upp. Det har vi väl kört, eller? Jag känner igen det lite grann. Här har vi vapenaffären. Är det vår nya titel? Wise the Determined. Gamla GoldenEye de ska släppa på Switch. Här är inget nytt va? Pirate Cutlass, vi har något bättre redan. Leather Crescent. Uniform. Såna här ringar och sånt möjligtvis. Vi behöver inget riktigt här va? Visst, där kan man få mer will på Aika, men då tappar de quick. Det är ganska bra att ha en snabb helare. Så ingenting där. Men däremot vill vi nog ha lite godsaker här borta. Erin. Det här lärde vi oss taktiskt i fighterna, bossfighterna förra gången. Unlike spells that require MP. If you have a healing crystal you can recover your HP anytime, any place. Det kostar inga spirit points eller magi. Nu kan vi ju köra på här. Kostar 10 stycken, 200. 2000 spänn så har vi 99 stycken. Nu gör vi nog vetenskap här. Kan man ha 99 stycken i detta? Ja, 99. Vi kör väl på det va?
Jag menar, det är pengar. Vi kommer att behöva sånt här. Kör. Kvot 19 där, ja. Ah, vi kör. Så. Kan vi köpa några fler såna här? Nej, inte så många. Vi köper 10 stycken. Vi köper 10 stycken. Vi köper 16 stycken. Drop magic så vi kan fylla på med magi. Det är ju dyrt. Men samtidigt, ah, vad fas. Ja, vi kör, vi kör. Det kommer ändå, vi behöver sånt här. Då kan vi liksom använda magi utan att behöva bekymra oss så mycket. Så. Landis. Since your ship is equipped with a harpoon cannon, you should be able to ram your way through stone reefs. Västerut. You can reach the continent of Nazr. Okej. Okay. Så vi låser upp nya områden nu med våran harpoon kanon. Här är väl in, eller att här, nej. Ah, okay. Aha! Det är en försvarsmekanik här. De öppnar luckan och så har man en stor kanon här som kan bombardera med. Det är det här rummet som buggar lite grann, men... Det är bara det rummet som buggar om man... den harpunbestyckade båten. Little Jack. Var hamnar man här egentligen? Report has got repair and resupply shops. Okej, okay, så man kan gå till en inn för att få skeppet lagat också. All right. Okej. Okay. Den kistan där uppe, har ju verkligen tagit den. Det kan vara så, det fanns från övervärlden. Så fanns det ju en annan port in, den kanske ledde dit. Det kan vara så. Jag tror den ser öppen ut. Jag tror vi har tagit den. Snackar vi med dem här.
hear that you have decided to leave. It's okay, dear. Everyone ultimately has to fly away from their parents' nest. I knew it was just a matter of when. Just hur de skulle göra med den här karaktären. För att den här karaktären kan ju inte vara med i vårat party eller så liksom. För att vi måste ju själva bli kapten på något sätt. Jag var lite orolig för att han skulle stryka med den här. Men det verkar som att de stannar här på ön då. Kommer nog stöta på dem igen. Any idea where the crystals might be? According to the ancient legends, there should be a moon crystal hidden in the lands under each of the moons. Closest ones from here are the yellow moon of Balua and the red moon of Nazr. So österut till Nazr. Samtidigt här finns det en liten storymässig konstighet, tycker jag. Men det kan vara någonting som har gått förlorat i översättningen från japanska till i denna. Det är ju lite konstigt att farsan där bara liksom låter oss ha. Nu ska ni iväg och rädda världen ungefär. Hej då! Jag stannar här. Lycka till med att rädda världen. Ska inte han vara med och hjälpa till, eller liksom? Tänker att han med sitt erfarna piratgäng där ska hjälpa till, eller?
Okej, då tar vi oss österut. Karta. Så. Då borde det finnas någon form av tunnel här någonstans. Nej, österut. Österut är ju hitåt för tusan. Här är Nazar Kingdom. Eller är det här borta vi ska igenom? Vi rör oss österut och ser vad som händer. Innan vi gör det så ska vi dessutom kolla här. Bridgen. Så inget österut här. Ja. Nej, där är en molnvägg. Så vi får ta oss norrut här tror jag. Och sen österut. Där är Shrine Island som vi stötte på tidigare. Det är minneskortet med där uppe. Fighting Now står det. Är det för att vi har kupbild med oss? Så, första fighten där vi är fyra stycken nu. Ah, då har vi sex stycken poäng i början. Jag nästan en Cutlass Fury i början. Nu ska vi komma igång med detta igen, ska vi se. Vi har lila och gröna. Vi kan... Vi kör grönt så får vi bättre... Den knappen. Vad har du för någon attack här nu då? Fel. Rutt. Hopp. Drachma. Stora fiskarna var rätt farliga i början av spelet. Webley. Jag får skicka fram Cupid. Ja, fina börjar på level 1 bara. Så hon kommer levla mycket nu. Jag antar att vi ska runt här nu då, eller? Stone Reef är väldigt lätta, men... Eller det är inte så att vi bara kan... Jaha, de tänker så. Okej. Okay. Eller, ja. Ja, då kan vi åka igenom Stone Reefen.
rör vi oss lite sydost här kanske. Jag tror att fienderna är så pass enkla här nu att vi kan välja vad vi ska levela upp. Bajs har ju en helning. Så han behöver inte grönt. Jag tänker gul är en ganska ny. Är det här silver? Silver har chans på revive. Den är bra om alla kunde ladda upp egentligen. Och cure har den också. Silver. Du har redan helning, va? Ja. Och du kör också silver. Du har silver redan från början. Då kör du grönt för att få till helning. Och du behöver också helning. Kan vi bara snabbt köra på dem sen resten av fighterna när vi möter enkla fiender. Serves up right. Rank upp. Då har hon healing. Kartan. Ut helt enkelt, tror jag. Ja, visst inget här. Den är svår att träffa, den här. Vad? Ah, fel. Se om Cutlass Fury kan träffa. Okej. That was easy. Ska vi här då? Vi ska ju dra oss mot... vänta. Varför snurrar våran... är det någonting här? Jag har fan The Sky Coral. Vad är detta? Microorganism called Sky Coral attached themselves to Moonstone boulders and grew
to form these reefs. They flourish only in very specific conditions and can take 200 years to grow. Mm. Vad gör de för något? Special-item. Vi har en sån här också. Ett moonberry. Eller en moonberry. Ska vi ladda upp hennes? Eller låsa upp hennes? Det kostar den. Vi kör. Då får hon en supermove som kallas Lunar Blessing. Alla får regeneration. Välsignelse blir det där, ja. Eller Lunar, vad är det egentligen? Ja, det är mån kanske. Eller finns det något annat svenskt ord för det? Jag tänker, på engelska blir det ju... Där finns ju två ord för samma sak, eller lite olika. Moon eller Lunar. Men vi har bara mån. Vi har bara måne. Medan de har Lunar och de har... Moon. Eller är Lunar latin eller något sånt kanske? Egentligen. Kan vi dra oss igenom här kanske? Sailor's Island, här har vi varit ju. Ja. Så om vi går österut. Vi skulle kunna stanna till vid Sailor's Island och köpa lite gear. Eller så åker vi vidare till Nasser. Vi tar oss till Nasser. Det är ett ganska snabbt fighting-system i detta egentligen. Alltså om man vet vad man ska trycka på så går det ju väldigt snabbt. Han lär sig helning. Jag röstar ut här då. Vi snackar med skeppet här. If you pass through that stone reef and continue west, you will see Nasser.
västerut. Menar de inte österut? Jag tänker Naser är ju här borta österut. Kanske att man hade kunnat styra dem själv, men det kanske hade blivit för mycket managerande då kanske, på något sätt. Sättet blir det ju lite kontroll och lite kaos kanske. Det här med positionerandet. Som på sig. Eller? Serves them right. Strut, vi snackar med den här. Nasser Merchant. During ship battles, sometimes your gunners will lose sight of their targets. Any gunner worth his salt will shout lost when this happens. This often happens when your opponent gets behind you in the heat of battle. Okay. Är det röda månen där uppe? Om vi skymtar det. Att musiken ändras lite så att den blir i stil med området som man är. Känns rätt bra att brassa på med en sån här alfastorm tidigt i matchen här. Kuria, bra, och Noxi. Vilken Månberg. Trockryns scale fick vi också. Är den bra? Då kan vi... kolla här. Bara Silver Veil. Black Eye. Marokkas käll. Flash ribbon. Increase attack, men den vill vi ha, tror jag. Skalet. Raise attack power.
Medan Marokkas Shell defense. Attack kan vi gå upp till. Man tappar 119 defense. Eller man går ner till 119. Just det, man tappar inte. Det är som man får tänka i detta. Den visar slutvärdet. Vi går ner till 119. Vi kör den tror jag, eller? Offra lite defense, gå på lite attack. Vi kör på det. Sen fick vi en till Moonberry, men jag tror inte vi har råd här nu. Nästa kostar liksom 2 eller 3. Du har den. Fina uses the power of the silver moon to damage and possibly stone a single enemy. Stone the enemy. Hon blåser ut, puffar ut rök liksom. Kanske. Lunar glyff. Okej, okay. Då ser vi ett mönster. Hennes heter Lunar helt enkelt. Hoppas. Undrar om den slutgiltiga där måste vara Lunar Storm kanske, eller? Lunar Storm. Damage and possibly stone a single enemy. Och så, jag vill säga, vi får inte glömma att vi kan savea på den här världskartan. Vi hade ju ett eskortuppdrag till Nasr staden här tidigare i spelet, men vi fick aldrig åka in. Han släppte inte in oss, men nu då? Nu kanske. Storfisken. Scorefly. Vi går på den. Alpha Storm. Nyfiken på vad den här Cupid kommer att kunna förvandla sig till senare i spelet. Om den kan byta skepnad. Vad hade du uppnått? Lunar Glyph, den gjorde damage and possibly stone. Vi testar den. Om vi får chansen. Nasr Air Guard. It is our duty to defend the South Danel Strait. En restricted area. Vi får inte åka in här. Menar de att vi kanske ska åka in någon annan väg då? Sägs som att åka söderut här. Så runt på något sätt. Det.
pyramid. Aspet. Ja, stopp. Du måste tagit det där någonstans. Call allies, okej. Okay. Det låter nästan som något mytologiskt namn, men inte riktigt kanske. Vi har inte mycket HP där. Slår väl på den. Du kör en alfa storm igen där. Lunar glyph. Level up. Det är klart hon tar mycket stryk i början nu för hon är svag. Du lärde dig Curia, bra. En till Moonberry. Nu kan vi börja använda våra fina drycker här också. Supermove. Nu har vi nog inte råd med någon mer. Nej, nästa kostar 2 Moonberries. Vi hade någon jäkla pyramid där. Ska vi undersöka den? Said that the Nasa deserts are so hot. If you walk around in the sun too long, your hair catches on fire. Everyone carries buckets of water around with them so they can put their friend's hair out and then. Ok,
okej, det här ska nog symbolisera vad Aika ser i sitt huvud när hon berättar detta ungefär, kanske. Eller? Det är hennes bild av det här. It's just a story that I heard a long time ago. I don't really believe it either. The red moon crystal should be hidden somewhere in the desert. Aha, it is buried deep within the ancient temple of Pyrrhyn. According to map, there is a city nearby called Maramba. Let's go there first. I'm too old for this. Maramba? Är det detta som är Maramba, eller? Säger vi igen. Är detta templet, eller är det Maramba? A stone building thought to have been created by an ancient dynasty. The stonework and construction demonstrate a high level of technology for that period, but no clues are left that point to the purpose behind these huge creations. Head to town first. Okay. Maramba. Vad är det här för skepp förresten? Durell Beetle. Durell Beetle. Vad är de blåa? Nu går vi på... Vi kör de här igen. Summonar den till. Level up. Är det här en fiende tror jag? Black Pirates.
impudent little blue rose. I will make you bow before the power of the black pirates. Okej. Men vi har ju våran harpun, den måste dock laddas upp. Vad har vi här nu? Vi har C. Ska vi ladda? Ska vi skjuta? Storkanonen kostar... Hur mycket är det den kostar? 11 eller någonting? 19 eller mycket i alla fall. Vi kör en liten attack. Sen kör vi fokus. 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 Missar den. Black torpedo, okej. Den missar igen, eller? Den fokuserar, okej. Stand and fight. Okej. Okay. Increase distance. Kommer de borda oss eller? Increase distance. Har vi laddat upp till stor puffran här. Men vi måste hitta rätt läge. Vi kör vanliga attacker. Standard. Vi kör en guard. Och en fokus. Och en guard. Jag tror i och för sig vi knäcker den här om vi skjuter någon gång till. Jag antar att man kan ha otur att om vi brassar på med torpedkanonen så kör den en evasive action samma turn. Man missar då. Ja, Kingdom Hearts är jag intresserad av. Det är ju en spelserie jag inte har kollat alls. Jag har ingen koll alls på den. Jag har knappt sett någon spela det. Jag vet ju att det är Disney liksom. Det är ju Disney Final Fantasy på något sätt. Men det är ungefär det enda jag vet. Vilket är det första Kingdom Hearts? Eller vilken plattform är det på? Jag tror bara vi vinner nog om vi bara spränger på här. Alla skjuter. Alla skjuter. Ettan är på PS2, okej. Okay. Sen har jag hört att... Eller hänger Kingdom Hearts-spelen ihop? Eller är de helt fristående?
ryktet som jag har snappat upp säger att det är en ganska rörig koppling mellan spelen, eller? Men jag antar att man kan se dem ganska fristående, eller? Så, det gick ju fint det där. Okej, nu är skeppet skadat där, men... Vad är det här för liten grej? The Wandering Lake. The truth behind the story of the disappearing lake is even stranger. Temperature differences make a large bowl of rock float above the desert sands, holding a lake of clear water. Once the water cools off, it settles downward again. Men det som är här framme är väl... byn kanske? Vad heter den? Maramba? Det där för någon flygande. Stonebeak. Stone. Kan den stena oss kanske? Vad är den? Gul. Ja, vi kör på den. Inkräm. En buffar. En sån där jobbig rackare igen. Hon är svårträffad. Eller så bara träffar man den, okej. That was easy. Level up. Så, då är det nog Makaramba här förmodligen. Vi tar en liten bensträckare innan vi... in. Ja, kort bensäckare. Strax tillbaka. Thank you.
Då ska vi se. Visst, här har vi Maramba. Den här lilla som är här, är det också Maramba? Ja, det är det. Vad händer i Maramba? It's so hot. Vad är det för typ av fighter i Kingdom Hearts där? Realtid men ändå taktiska. Ja, det... Någon form av realtidsfighter då. Efter Raknam. This is where we part company. I've got my own quest to worry about. Får se, vi stöter nog på honom igen. That's not of my concern. I have no interest in crystals or temples. I must find Raknam. Det var lite oväntat ändå. Jag trodde att han skulle hänga på. Okej. Okay. Jag rör om lite i grytan här. Då behöver vi hitta en ny båt. Port. Oh, där har vi någon ett fraktfartyg. Vad har vi mer här då? Några byggnader. Vi kan promenera upp till muren där uppe. Där är också en båt. Bara se om någon står här på bryggan. Nej. Säljer torpeder. You can even set which round it will strike. Okej. Okay. Ah, så du skulle kunna skjuta så att flera rundor träffar fienden under samma runda så att säga. Mystery Merchant. Säga. There exists in this world a rare type of moonstone shard called an Aberic Sham. You should try feeding Aberic Shams to silver animals. It will make them grow much faster. Vad har han för termoring? Okej. A ring that increases resistance to red and purple. Slayer ring.
ganska fin. Den. Den ökar rätt mycket. En sån på Aika där. Eller? Mm. En sån till Aika vore inte så tokig. Vice har ju sin som buffar attack. Den kan han få fortsätta med. Ina har någonting som buffar Will och magi. Sylenis. Jag är sugen på en sån här. Fast samtidigt, de kommer säkert ha vapen och grejer också. Fast samtidigt, det här är Mystery Merchant. Jag antar att det kanske är lite RNG vad han säljer för någonting här. När får vi chansen att köpa en sån här igen? Vi köper en Slayering. Vi köper den. En till Aika. Kör på. Slayer. Guildmaster. Information. Ja, just det. Har vi något att sälja här? I hear there is a beautiful new dancer at the tavern. Den får vi spana in. Har vi någonting att sälja? Aha! Vi kan sälja info om Temple of Pyrin, eller? Hur funkar detta då? Är det bara att liksom sälja? Jag antar att det här bara är att sälja liksom. Vi stöter på ett ställe och då får vi en... Då kan vi bara sälja den kunskapen. Jag tror inte vi använder det här till något annat. Guidestones. Kan det vara så att olika sådana här ställen köper den här informationen för olika mycket eller något sånt? Jag säljer allt. Det kanske går att köpa info här billigt och sälja info någon annanstans. Ja, Mystery Merchant. Very distinct Asian look. Ja. Sleeping Tailor, perfect balance. Vi köper de här då, vad är det? Must be somewhere near the Air Pirate's roots. Maybe north of the Moonstone Waterfall. Okay. Perfect balance. Near Maramba. At Harbor Town in the desert. Okay. Okay. Nästa. Dabo. Det låter som någonting som en karaktär, en ors i Warcraft hade kunnat säga. Eller? Säg inte de Dabo, fast kanske en annan stavning. Dabo. Sog, sog. Vad är det mer de säger? Gruffa, säger den här i alla fall. Okej. Okay.
något här. Nu har vi en himla massa ljus. Vi går in och tittar här. Dabo, Sosog. I can do that. Ramba in. Nu har vi en sån här. Den är här någonstans. Jag vet inte om man kan justera det. Det kanske går. Vi kan göra ett litet experiment här. Experiment. Nej, det går nog inte att justera det. Resume. Okej, men det var den här kistan som den indikerade på. Okej. Och de äldre Disney-filmerna är ganska fina tycker jag. Jag vet inte, gör Disney såna gamla, alltså såna gamla fina filmer längre, eller är allting liksom, vad ska man kalla det, nyanimerat, eller liksom ritar de fortfarande, eller är det liksom någon form av halv 3D alltihop, eller liksom de gör inga såna fina gamla längre, va? Klassiska 2D-animationer gör de inte riktigt. Undrar, det finns någon fin vapenaffär här någonstans. Där har vi hus, vi snackar med den här. Enjoy Maramba, the oasis of the desert. Där sitter någon, eller står någon. Okej, här kommer vi inte igenom.
Men det var någon liten... Nej, okej. Okay, jag tänkte att man kunde gå upp där. Vi har hus på den sidan. In the desert, water is life. Double stand, please hail the trainer. Okay. Trainer. Welcome, my friend. Are you planning on crossing to the other part of the city? Perhaps you wish to ride a double. Ah, är det den lilla delen av stan som vi såg uppifrån luften? Vi väntar med det. Vi vill kolla resten här först. Fler tips att utforska. Det ryktades som att det fanns någon dansare här någonstans. Magdans kanske. Plantor. Intressant. En sån skulle man ha, med två strutar liksom. Eller? En dubbelstrut. Det där är nog det nya. This is the place to fill your packs with all that you wish. Long ago, Valua and Nasser were locked in a terrible war. Det har vi hört talas om. Since then, political relations between our two nations have been strained. Trade hasn't been affected. Okej. Okay. Här var det säkert dyra saker. Nej. Sakri, sådana har vi fullt av. Tusen hoppiga. Glyph of Might. Developed by the Locos researchers. Increases the power of one ally. Det måste vara en temporär buff, va? Increase the quick of the entire party. Som trycker, som quickar upp oss. Allows one ally to regenerate. Det här kan ju vara användbart. Vi lugnar oss med det. Lämnar dubbelstruten där för nu. Vad har vi för butik? Någon här måste ju ha en vapenaffär. Här hänger det kött, eller? Kabal Skewer Lady. You sailors are nothing but trouble. Kanske i den andra delen av stan där det finns en vapenaffär. Eller här. Ah, det här ser ut att vara vapen.
10 years ago, when my father was still with us and running this store, a war broke out with Valua. To keep them from being destroyed in the war, my father hid our merchandise and family treasures in the city sewer system. But the sewer system is a complicated maze. When my father went back to retrieve our things after the war, he could not remember where everything was hidden. Ah, so then... Kloakerna kanske vi kan utforska. Här har vi grejer. Nasr Katlas. Nasrian Mail. Ceramic Armor. Agile Robe. Nomadic Wheel. Improved Defense, okej. Sandstorm Ring. En Darud Ring. Improve Attack Power Wheel. De är jag inte så intresserad av. Men de här. Vi börjar med en Cutlass. Sen är frågan, keramiken eller... Den ökar mer på defense. Lite mindre på magic defense. Keramiken, jag är sugen på den ändå. En keramik till Vice. Sen har vi råd med en Nasrian till Aika eller Fina. Alltså Aika får en himla massa extra med en sån. Hon har kanske inte något bra. Vi kör en sån till Aika. Så. Eller hade vi redan sån? Jag kanske kollar fel. Vänta, avbryt här nu. Nej, nu har vi den. Så, säljer vi lite grejer. Slut. På tal om dubbelstrutar. Jag kommer ihåg när jag var liten. Då åkte vi med familjen på en bilsemester ner söderut till forna Jugoslavien. Det var innan kriget bröt ut där, va? Eller innan det blev trubbel där. Där minns jag att vi var på någon strand. Där de sålde glass. Och den glassförsäljaren där, han körde dubbelstrutar och trippelstrutar och grejer. Det var liksom, du fick en glass. Det var liksom glass. Någon form av glasskula då. Var det en strut på sidan om. Sen strut upp och ner uppåt. Och så en kula längst upp på det liksom. Fick käka upp den glassen snabbt innan den innan det tornet började välta liksom. Säljer. Sky Cutlass. Assassin's Blade. Vi säljer väl de två då. Vi har ju ändå bättre nu redan.
så har vi de här grejerna. Drachmas skjorta. Det är bara att sälja här. Vi köper, vi fixar ju nytt när vi behöver det. Liksom. Ringarna har vi kvar, för de kan vara roliga att mixtra med. Då har vi råd med en till Fina där, va? Jag på Fina också. Perfekt. Säljer vi hennes finaste rope. Hennes finaste rope. Ja, vi kör på det. Så har vi lite fickpengar. Utmärkt. Oj. Ah. Flytt härifrån. Bra. Och då är vi väl ganska redo här. Då har vi kollat alla husen. Det är en kista där uppe. Varför är det en kista där? Kanske senare på något sätt. Där i och för sig en... Vänta nu. Pinnar där uppe. Om det betyder någonting. Vi kanske får någon pryl sen som gör att vi kan skjuta upp oss dit, eller? Eventuellt. Brunnen. Där kan man nog hoppa ner i kloakerna. Senare. Cupil. Det är väl två saker här nu egentligen. Cupil är ju Finas lilla husdjur. Den här vapnet. An artificial life form created by Sylvites. Cupil has been with Fina since she was four. Så den kan ju käka såna där månbitar för att växa upp och bli ett starkare monster. Men, och det är väl den vi ser nu på minneskortet. Så sedan Fina joinade oss så dök den Cupil upp på minneskortet. Men sen finns det väl en sak till. Och det är den här Pinta som var någon annan tjomme vi träffade i Sailor Town, eller vad heter det? Sailor Island. Och Pinta bor också i minneskortet, men skickas ut på någon liten quest. Som jag inte riktigt vet hur den funkar ännu. Det kanske bara är att Pinta kan råka hitta grejer här och där och så kan man kalla tillbaka Pinta och så får man prylarna. Men Cupil blir ju intressant att se vad den levlar upp till eller vad den blir för andra former där sen. Det är en liten boll liksom. Jag tror väl att det blir ganska bra att runda av här. Vi har utforskat hela byn. Så nästa gång fortsätter vi och tar en sån här Dabo och rider över till andra delen av stan. Det är väl där borta. Jag tror inte det är längre bort än så. Ja, lite som kapsylmonstret där. Fanns det någon liten save här någonstans? Det här var en in, va? Bra med framsteg idag också. Nytt område. Och Drachma stack iväg med skeppet, så nu måste vi hitta ett nytt skepp på något sätt. Se vad den leder oss till. Ska vi se.
Så. Vi tankar in 2 timmar ungefär idag. Tar oss upp på 12. Eller 12 och en halv. 3230 och en halv. Och så in med det hit. Så, imorgon är det torsdag redan. Vi fortsätter med lite Retro Gaming Gauntlet imorgon. Vi ska testa... Vad var det som rullade fram? Plattformen är ZX Spectrum och vi ska testa Double Dragon 2 där, va? Det ska bli intressant att se hur spelbart det är. Double Dragon 2 på Spectrum, det tror jag blir succé. Vi provar det imorgon och ser vad som händer. Så ska vi se. Så det är ett spel som man, det finns ju ingen, man har ju ingen aning om hur spelbart det kommer vara. Det kanske är superbra. Jag har uppdaterat och klart. Ja, vi får se. Det kan nog finnas goda chanser att klara det imorgon. Vi får se. Okej, vi tar och nöjer oss där. Tack så mycket för ikväll. Ha en fortsatt god kväll, så kör vi nästa gång igen. Ha det fint.